Hallå, ja? Ja, hej. Det är bara jag, Göte. Ja, hej Göte. Tjena. Var är du någonstans? Jag är i Åre, Jämtlands Venedig. Vad gör du där? Ja, jag skulle titta på ett par nya kamringar till motorn var det tänkt. Jag har en kompis här uppe som bygger skidor. Mm. Han skulle se över tändningen också, var meningen. Du, skidor, det är väl rätt så poppiskt uppe i Åre, va? Ja, visst. Och jag har gjort lite journalistik om det härifrån. En rapport. Är ni intresserade om det? Visst, kör på Göte, men du, kort alltså den här gången. Okej. Okay. Då kör jag. Ja. I förra veckan regnade det här i Åre. Men de senaste dagarna har det snöat. Samt har även solen skinit över de bländvita vittra. Temperaturen har legat kring behagliga minus 1 till minus 10 grader. Ett hotande lågtryck över Nordsjön har gjort molnen bort mot Norge gråsvarta och hotande. Utsikterna för Jämtlands fjällkanter. Göte, du, ja. det är väl ingen väderleksrapport här, va? Nej, men vädret är viktigt här uppe. De lyssnar knappt på något annat. Men Göte, om du, kan du inte koncentrera dig hela lite grann bara? Gör lite kort och rappt sådär, va? Ja. Jag får väl bläddra fram lite i en blocket då. Mm. Okej, då kör jag nu. Mm. Åre, det är som en filial till Café Opera ungefär. Men här blir den inte utslängder. Annars är det rätt likt. På dagarna ägnar sig cityfolket från Stockholm åt nöjen ute på Vittra. Det går till så här. Först klär de på sig en väldig massa kläder i rött och blått och rosa och gult och vitt och randigt och rutigt och lila och blått och svart och alla de färger och fasonger. Sa jag rött? Ja. Sen går de ut och ställer sig i kö vid en karusell och där kan de vänta i timmar. Ivrigt språkande samman och rökande går tiden tills det är dags att liksom kliva in i maskineriet och då får en koppla grepp på en pinne och så i ett höj bär de iväg uppåt i fnittrande par om par. En del ramlar av redan efter några meter. Andra kommer upp till tappen just när karusellen ska till att svänga. Och där sitter en vakt och spelar Ulf Lundell. Sen hasar stockholmare försiktigt ner för branterna under höga rop, skrattsalver, frams och i förekommande fall svordomar. Och så där håller de på till sena eftermiddagen. Då de går in och dricker alkoholhaltiga drycker i en hotellbar. Det är med andra ord inte helt svenskt det hela. Och där i baren står ett Dixielandband och spelar så betjäningen inte hör vad man beställer. Säger man gin och tonic kommer de med tonic och gin och vice versa. Och då går stockholmare ner i solarier. Och skaffar sig solbränna. En solbränna som ingen omständig fjällsemester kan komma tillbaka utan. Var det slut där nu? Ja, jag hade ju tänkt berätta lite om väderleken. Men det passade tydligen inte herrarna. Nej, men Göte, var inte sur nu alltså. Du? Mm. Jag hade faktiskt en fin ingress. Ja. Nu fick jag liksom kliva rätt in i texten och det blev lite konstigt där. Ja, det blev så fint. Mm. Och du bara tar avrunda nu sådär rappt och kort som du brukar. Du går det så här då? Det är jättefint. Ja, då säger jag bara, det här är Göte Johansson för Metropol. Direkt från ett snögristrande